11 y diagnos 1. Tercer, Anja köper ett bord och sex stolar. Gör en överslagsberäkning av 1935. Jag skriver samtidigt kronor. Adderar med 6 multiplicerar med 495 kronor. Om vi gör det så enkelt som möjligt så blir det ungefär, den här är ungefär 2000 och den här är ungefär 500. Det är så nära 500 så. Så har vi 2000, adderar med 3000, så har vi ungefär 5000 kronor.